ugnsrosta grönsaker och rotfrukter är enkelt och gott. Man kan blanda efter tycke och smak. Man kan krydda lite eller mycket. Vitlök, paprika, örtkryddor och så vidare. Variationerna är oändliga. Medan grönsakerna är i ugnen så kan man tillaga någonting på spisen. Några enkla köttfärsbiffar, lite strimlat kycklingkött, härligt smörstekta fiskfiléer som man vänder i lite rågmjöl eller vad man kan tänkas vara sugen på. Jag försöker blanda grönsaker och rotfrukter efter lika tillagningstid och så försöker jag skära dem i därefter lämpliga bitar så att de blir färdiga ungefär samtidigt eller helst precis samtidigt. Man kan till exempel ta morötter, kålrabbi, rotselleri, palsternacka och potatis. Eller så kan man ta och blanda fänkål, zucchini, tomater, paprika och lök. En av våra favoriter är aubergine och tomater med lite balsamvinäger, vitlök och fetaost. Till det här så behöver vi en mellanstor aubergine, cirka 200 gram körsbärstomater, 3 stycken vitlöksklyftor, cirka 75 gram fetaost, 1,5 matsked balsamvinäger, 2 matskedar olivolja, salt och peppar. Sätt ugnen på 180 grader. Skär auberginen i tärningar, ungefär 1 gånger 1 cm. Halvera de oskalade vitlöksklyftorna. Lägg auberginen och vitlöken i en ugnsform. Blanda med salt och olivolja. Sätt in auberginen i ugnen och låt stå i cirka 15 minuter. Under tiden så kan man halvera körsbärstomaterna. Ta ut auberginen ur ugnen, lägg i tomaterna i formen och häll över balsamvinägen. Blanda runt och ställ tillbaka i ugnen i cirka 20 minuter. Ta ut formen ur ugnen och blanda runt och smula över fetaosten. Sätt tillbaka i ugnen och låt stå i ytterligare cirka 15 minuter eller tills du tycker att auberginen känns färdig.